God morgon! God morgon! Och läget över här? Ja, jag fick Tobbe in och sen så gick jag inifrån. Inifrån är det? Ja, ja. Då var vi tillbaka på brottsplatsen. Vi är i Verserum idag igen. Vi är fem stycken. Och vi har fyra stycken hundar. Det är Smilla, Tege, Otis och så Boje, en driver. Så vi kommer att köra Smilla och Boje i första. Det blir tre passkyttar. Och så får jag väl hitta mig ett pass i skogen. Så nu håller hon på att smida en plan. Vilka pass vi ska ha. Då får vi se. Men vi klär väl på oss och gör oss redo. Så ser vi vad dagen gör. Vad ska du jaga? Ja, men nu är vi igång. Har vi ju släppt Smilla. Då får vi se. Anders rapporterar att han släpper en boja om en liten stund. Ja, men jag hörde han. Men det är gott. Jag har släppt Smilla. Hon är så jävla taggad så hon ylar när hon skiter. Ja, vi får se. Det har varit gott om gris. Det har barkat överallt så vi håller lite tummarna att vi hittar någon gris. Men vi knatar fram lite så får vi avvakta och se om hon hittar något. Ja, det blir lite spännande direkt ju. Här var 30 meter från bilen så började hon ju väcka och sen blev det direkt upptag. Så först drog hon iväg på ett håll med drevet och sen gick hon tillbaka och började igen. Jag vet att det är mycket märkligt. Men jag har inte kunnat se någon spår på vägen och har inte sett det. Men fick köra upp och koppla henne på bakspåren och en lite sisådär på sina bakspår. Men nu är vi ner igen, så nu släpper vi om. Går vi in till en tät plantering här inne. Och får vi se. Och Anders och Boje fick lite klammeri. Men vi hoppas att han löser det. Han är inne på marken igen. Så vi får se om vi kan få lite skall i skogen igen. Och återseende. Hallå tjejen, har du kört på? Ja, vad duktig. Ja, vad duktig. Ja, det var först något drev på 15-20 minuter på någonting. Snurra under i planteringen, men vi ville inte gå ut i pass. Och vi kunde inte se på vägen vad det var hon drev heller. Så jag vart ju och hämtade henne. Och sen släppte vi om. Det blev ett jävla påstick precis vid skorna i en plantering. Och det har hon kört på med i en halvtimme nu. Så vi gensköt och ställde oss på bakspåret så där kom hon. Så det är gott, nu blir det lite kaffe och så får vi se vad vi hittar på nästa. Tjingling! Ja, då har vi fikat. Och så är vi på väg ut på pass. Det ska vara passkytt nu. Ska vi släppa Otis. Boje kör ju fortfarande på. Så vi tog en såt i den änden där. Han är just nu utanför marken men han kan komma in igen. Så vi knatar väl upp. Jag ska sitta i, vad fan heter det? Linsskyddet. Med en massa konstiga namn. Jag har ingen aning. Men det ser ut att vara ett hygge. In till en plantering. Så vi
startar på så Rogge kan släppa, så får vi se. Ja, men det har varit ju lite spännande. Otis tog upp en räv och det buktade ju tillbaka till Roger när han släppte, men han hann inte med. Och den kom ju precis emellan mig och René här. Så nu är han på väg tillbaka. Vi får se om han hittar något nytt. Ja, vi avslutar väl där då. Vi fiskade upp Boje och släppte han och Tega igen. Och Boje hittade ju rådjur och efter många om och men hittade nog troligtvis Tega en räv. Och sen tappade hon bort räven och sen snudde hon Bojes drev. Så, men vi fick inte det i pass. Så... vi har kopplat och avslutat, så nu avrundar vi för idag. Så får vi ta nya tag efter nu. På återseende.